personer efter 60 år. Det är bara jag som gör det. Nej. Jag säljer tavlor. Jaha. I den färgen. Nej. Jo. Vad coolt. Ja, eller hur? Ja. Jag är jävligt. Jag är skorpion. Jaha. Ja, det är mamma till er och kumma. Ja, men glöm aldrig bort mig. Nej då. Vad heter du förresten? Vad heter du? Ja. Vi kommer ihåg dig. När du blir känd. Är du också journalist? Nej. Vad fan är du då? Jag är professionell dataspelare. Jag kan ingenting om data. Men däremot har jag jobbat med reklam i 40 år. Mm. Men du kan ingenting om reklam. Nej, det skulle jag kunna. Det är en korrekt beskrivning. Kan jag lära dig någonting? Ja, kanske. Gör så här. Är det någon av er som röker? Nej, tyvärr. Kul, för jag är röksugen. Minns du det bästa jag kan erbjuda? Nej, jag vill inte ha det. Jag är bakfull. Jag trodde det var 6 på morgonen och 6 på eftermiddag. Jag kommer bli full i alla fall. Jag tycker det låter en bra plan. Ja. Men glöm aldrig bort mig. Nej, det är fint. Vilken jävla tidning jobbar du med då? Handelsvisk heter den. Det är Handelsavtalarsförbund som jag har med. Men vad håller du till då? Vad är det? Norra Bantorget. Då kommer jag efter det inne jag åker. Gör så. Vad heter du? Erika. Jag heter Erika. Tittar jag. Jag tycker du har glömt kammar lite. Men det var snyggt. Jag kommer upp innan jag går. Gör det. Du vill att du skriver en artikel om mig. Jag ska köpa en Spanien nästa år. Jag vill ha lite reklam. Okej. Om du kunde skriva det i en ny. Vi får se. Får se. Det är självklart som bestämmer. Ja, men om du vill jag prata med den här så kan du. Man gör vad man kan. Det kanske blir konsekvent om du är ute och röker. Vad kan det vara? Ingen aning, men jag tycker inte att leta upp en stig nu. För det låter jävligt jobbigt att vara bak i så röka ut den faktiskt. Ja, eller hur? Ja, faktiskt. Men glöm inte bort det då. Nej. Och har du en bra tyst till effekt då, Lika? Ja, hallå, jag är bara bak. Jag trodde det var 6 på morgon. Ja, men det där har... Om polen till mig kom till jobbet så trodde det var 7 på morgon, det var 7 på kvällen. Några barn får er. Ja. Jag kommer in när jag åker. Gör det. Det är bra. Kan du skriva några rader om mig? Ja, då. Då är det. Det fixar vi. Ha det bra. Då lovar jag en present från Gran Canaria. Perfekt. Det också. Det låter kanske en schysst t-shirt. Ja, det var det. Nu ska ju inte ha small, utan det blir XXXXL. Det stämmer. Det är perfekt. Vilket iakttagelseförmåga det är. Då fick jag det. Perfekt. Lycka till med nya fyllan. Ja. Ja, om inte jag blir kall idag, då kommer jag aldrig få det hela mitt liv. Nej, då så. Det är bäst att fixa det. Några mål på er. Norra Bantorget. Absolut. Mm. Kan du ta en kaffe då kanske? Det kan jag. Det är min mjölk. Ja. Kan du göra det på jobbet då? Det fixar sig nog. Mm. Om du gör det så fixar jag en t-shirt till er två. Nej, på Gran Canaria. Men det kommer inte stå Palma de Mallorca på dem. Utan jag köper dem i en butik. Okej. Okay. Och de kostar inte 50 spänn där. Det kostar 300 kronor styck. Oj. Då får ni varsitt. Wow. Härligt. Det låter... Bjuder dig på kaffe innan jag åker. Ja. Då det. Ja. Det lovar det att om inte jag blir full idag, då kan de stänga alla bolag. Ja. Hej.